Tjenixen, klockan har slagit, nu måste jag toucha lite här, 11.43. Så, jag har precis målat mina naglar nästan. Blå, jag var inne på det. Jag har försökt göra tippar 2 gånger. En gång igår i lite mörker i stora rummet, blev inte bra. Och jag inte ta av det, så jag behöll det på under natten. Och sen... fixade jag med disken. Tog av det först. Fixade med disken. Och sen... försökte jag igen. Men det har väldigt svårt för att täcka det här nagellacket. Det här blåa. Jag har... Det är ju... och vad är det heter nu igen? Står jag stilla. Dollarstars egna märke vill jag ha det till. För det är bara det typ av nagellacket de säljer. Nu ska vi se här. Inget bra ljus. Men det är typ av märket fast det är blå. Och det vill inte täcka. Det är för jävligt. Så. Skittråkigt deluxe. Jag steg upp vid 10. Runt. Slänger mig i en dusch mer eller mindre. Tvättar mitt hår. Äter lite yoghurt för jag blev väldigt sugen på det. Så jag har inte fått i mig så jättemycket idag. Men jag har tog en huvudvärkstablett 11:45. För jag la mig vid den tiden igår. Blev det väldigt sent igår. Och sen sov jag jättebra hela natten. Och sen var jag uppe på toa. Ja, nu var jag uppe på toa. Tidigt på morgonen. Men jag bara drack. Jag tog ingen huvudvärkstablett där. Jag tror jag kan minnas i alla fall. Och sen vaknade jag vid 7. Och var nödig igen. Eller var hon tidigare? Var någonstans där. Eller var hon var 6 tiden kanske. Så ni hör ju själv. Jag kommer inte ihåg när jag vaknade. Jag är kissnödig fast jag tittar på klockan. Jag tittar ju på klockan för att se liksom om jag ska stiga upp eller inte. Jo, men det klockan var 7, just det. Runt vid 7 för att jag känner lite så här, ska jag stiga upp nu eller ska jag ligga kvar? Jag hade satt, klockan, aj! Och jag har problem med rumpan. Musklen i rumpan, au! Så jag var lite så här, ska jag stiga upp? Jag har en hel del att göra i köket, jämte till disken och lite så. Men nej, jag låg kvar. Tittade lite på YouTube, sen blev jag trött så la jag mig från mobilen. Och klockan ringer till 9. Stänger av. Tänker en liten stund till. För min kudde nu, seriöst, den är så jädrans perfekt. Alltså den är så... den är så skön. Nej, nej, nej. Den är så grymt skön. Och så, och så blev klockan där 10 någonting. Och så var det liksom, okej, jag måste upp nu, jag ska ju duscha. Och så höll jag på med badrummet lite nu. Jag får såna idiotiska snilleblixt att nu ska jag börja städa mitt badrum. Och det är så här att jag har ju glasduggar till duschen. Och ni som vet hur det är att ha det jämte till tvål. Vi har nog rätt mycket kalk här i vårt vatten. Och sen om det blir liksom lager på lager så blir det väldigt svårt att få bort. Och som sagt, jag har problem med att städa. Så nu får jag ju skrubba rejält. Så jag tar faktiskt en sån disksvamp, diskskubbare, det heter någonting annat, till att skrubba av faktiskt. Jag blötar ner med duschen, för jag har köpt en extra lång slang, så jag kan göra det, för den andra var väldigt, den är nog 1,5-2 meter, den andra var bara 1 meter, så den var jättedum. Jag vill kunna göra så här i hela badrummet jämt till när dörren är stängd, för att det är kakel från tak till golv. Så det är så jäkla skönt verkligen. Men jag kommer inte ända upp. Jag når inte ända upp. Men då får man ju. Det är jättetrångt. Jag förstår inte hur de har tänkt där inne egentligen.
Men man får försöka göra så gott det går helt enkelt. Man får ju ta där man... Men jag ser ju skillnaden på jämt till duschen. För jag har inte den så högt upp i hel, för man kan inte ligera den. Den är, man får bara ligera den jämt till stången. Och då ser man också jämt till duschdörrarna hur lång slash kort man är. Så liksom... Men nu ligger det och gonar där inne. Det ska egentligen ligga i ungefär 20-30 minuter. Men jag ska duscha sen igen. Så det får ligga där tills det liksom... ja. Tills jag känner liksom jag kan ta och skölja av det nu. Det gör ingenting. Så jag skrubbat som på kvällen min sista dusch. Så det har ju varit hela natten. Det har varit lite för många timmar. Det har inte gjort mycket för när, alltså faktiskt inte, tyvärr. Det ska ju inte ligga för länge heller. Men i alla fall, det blev inte så mycket, ja, tanden och natten. Jag har inte känt av tanden på hela natten. Jag har ju tagit huvudvärkstabletter för att. Men man kan ju ha ont ändå, fast man tar huvudvärkstabletter. Men ingenting, så jag sov riktigt bra i natt. Men jag hade väldigt svårt för att gå och lägga mig igår. För att jag kände liksom bara, för att jag lägger mig nu. Det känns okej innan jag har lagt mig. Och sen när jag väl lägger mig så får jag en sån jädrans tandvärk. Ingenting. Så jäkla skönt. Så jäkla skönt. Och tandläkaren, alltså han var guldvärd. Jag vill ha honom som tandläkare. Jag var skriven hos honom jämt till situation faktiskt. Jag ska fråga mamma nu. Jag fick ju i januari, början på januari. Ska tyvärr gottfylla. Jag mår inte bra av den situationen. Inte jämt till att jag ska gottfylla, det är bara det att jag har slarvat med mina tänder. Det är där jag mår dåligt. Det är där jag får ångest just nu. Jag kan ju bara skylla mig själv. Som sagt, jag vill inte ha någon som tycker synd om mig. För det är inte synd om mig. Och jag vill inte ha någon annan kommentar heller. När det gäller den här situationen. För att jag vet med mig att jag har problem med olika... Alltså... Jag får faktiskt lägga allting på mitt handikapp. Och jag vill inte göra det. Jag hatar det. Många använder ju sitt handikapp för att skydda sig själv. Jag vill inte göra det. Men jag tyvärr. Det med städningen. Undanplockningen. Med tandhygienen. Det är på grund av att jag har mitt handikapp tyvärr. Det är inte någon lathet, det är bara det att hjärnan fattar inte riktigt. Och jag vill inte. Jag vill egentligen inte ha det så. Jag säger inte det är något fel att vara handikappad. Det är ingens fel att vara det. Jag lägger inte någon skuld på mina föräldrar heller, för det är inte deras fel heller. Men... Nej, det är bara så jobbigt, för liksom när jag, många som är grövre handikappade förstår inte skillnaden så som jag gör. Jag kan se en skillnad jämt till i olika situationer. Ibland har jag känt, och i vissa perioder väldigt ofta, att jag vill vara mer handikappad för att jag förstår för mycket jämt till situationer. Jag vill inte göra det. Jag vill faktiskt inte göra, för att det blir för jobbigt för mig. För att jag kan förstå situationen framför mig. Men när situationen kommer jämt till mig och jag inte förstår den, då blir det fel. Då blir det katastrof. Då blir jag sjukt irriterad, och då måste jag lägga det på mitt handikapp. Och jag vill inte göra det. Jag vill inte det. Jag måste prata med min kurator om det också. Alltså, jag måste göra en lista. Jag tycker väldigt mycket synd om henne, för att vi pratar ju egentligen i 45 minuter, men jag går alltid över tiden till en timme. Jag kan inte sluta prata. Så att
Oj, shit, jag måste ta fram mat. Jag måste ju äta idag. Och vad jobbigt det blev. Nej. Wow. Vilken kalufs. Jag har precis stigit upp från min napp från soffan. Och jag blev så fruktansvärt trött vid 2:15. Och så tittade jag på någon tv-serie som tycker väl. Jag tittar på någon tv-serie som dubbelavsnitt. Den börjar 11:45. Och sen är den... Eller 3 dubbelavsnitt. Och sen... jag vet inte. Gud. Det är en timme. 45 minuter, en timme ju. Så 12-1, 1-2. Och sen 2-3 så är det någonting annat. Just det. Och där blev jag så sinnessjukt trött. Så jag var liksom, jag väntar in pausen. Och fixar och meckar. Och jag lägger mig ner. Och strax innan dess så fick jag så ont i min tand. Jag hade ätit mackor med skinka och rödbetssallad. Nu kanske jag är lite röd runt munnen. Och tänker inte. Jag har inte ont. Och jag har inte tagit någon huvudvärkstablett före liksom. Så jag var liksom så vanligt. Och jag var bara. Min tand. Sen dess har jag haft ont i min tand. Fast jag har tagit huvudvärkstablett. Men jag känner lite så nu att. Klockan är. 4:02. Jag ska fixa med mat. Men jag måste borsta den lite precis under till. Jag vet inte om det hjälper, men jag känner att jag vill göra det. För om det är skit så på tanden så vill jag ha bort det. Det kan vara det som ligger och jag stör pulpan. Jag vet inte, jag är inget expert på det här, men det kan vara skönt i sig att bara liksom få bort det. Jag ska äta kyckling. Jag ska steka upp det i kryddor. Jag tror att jag kokar det lite i vatten för att känna liksom att jag... jag tror faktiskt att jag gör det. Jag ska ha morötter. Jag ska koka det också. Jag ska ha bearnaisesås. Lutar dem mot. Så det ska jag skoka en liten klick där. Jag var lite inne på ovärdigheterna i ris. Men jag har grytor till det, men jag tycker det blir för mycket grytor. Så jag hoppar det faktiskt. I will do that. Så det blir bara morötter överlag. Men det blir bra. Det är gott med kokta morötter. Jag tycker det är jättegott. Jag älskar stekta morötter. Men det tar så himla lång tid för dem att bli mjuka. När man steker dem så. Så att nej. Jag ska ta med mitt vatten när mig ut. Och ska fixa med min tand som sagt. Så att detta får bli dagen idag. Vi ses imorgon med ny uppdatering. Jag har fått börja ta huvudvärkstabletter igen. Jag har satt en ny... jag tar bara var fjärde timme. Jag vågar inte mer än så. Så jag ska ta vid 6-tiden runt. Och sen blir det nog sista inför nästa omgång. För jag kommer sätta 4 timmar till bara för att veta vilken tid jag ska ta nästa omgång. Om det är så att det krockar lite med att jag ska gå och lägga mig. Ja, men då får du göra det, för då ska jag ändå sova. Då kan jag sova på det liksom. Och jag tror faktiskt att jag blir väldigt påverkad. Både av smärta naturligtvis. Och i och med att jag inte klarar av det. Och att jag blir påverkad av huvudvärkstabletter. Huvudvärkstabletten. För att jag knappar inte jättemycket huvudvärkstabletter. För det är inte bra. Jag gör det bara när jag behöver det. Och jag mår inte överdrivet bra med huvudvärkstabletter egentligen. Jo, när jag har extremt ont i huvudet och det försvinner, då mår jag skitbra. Men inte i detta tillfället. Faktiskt inte. Jag vaknade faktiskt och säger ett genomsättigt, så jag vet inte om jag har lite så... infektionsgrejer som var i kroppen jämte till min tand, och det kan man visst det få.
Men jag vet inte. Det har inte blivit en träning idag heller. Så liksom. Det blir nog ingen träning först på tisdag nästa vecka. Som det ser ut just nu. För det blir inte på måndag. För att det blir väldigt mycket nu till helgen. Jag skulle ju avsluta. Men i alla fall. Vi ses imorgon med en ny uppdatering. Fortsätt att följa med tanden.